Hej och välkomna till den första delen i den här grundkursen i Scratch. Jag heter Mons Jonasson och jag ska ta er igenom grunderna i Scratch. Scratch är en fri mjukvara som går att köra direkt i webbläsaren utan att behöva ladda ner någonting. Scratch är framtaget av MIT, Massachusetts Institute for Technology i Boston, men finns översatt till svenska och massor av olika språk. Den här lektionen är en del av ett omfattande lektionsmaterial som ni hittar på digitalalektioner.se. I Scratch så programmerar man och att programmera ett spel det är både roligt och nyttigt och man lär sig hur man programmerar. Jag brukar likna Scratch vid en teater. Precis som på en teater finns det en scen, det finns skådespelare, det finns kostymer och det finns ett manus. Manuset är ju det som vi skriver när vi programmerar och det är det som bestämmer vad skådespelarna, i vårt fall sprajtar i Scratch, ska göra på scenen. Men i Scratch behöver vi inte skriva någonting. Istället så använder vi oss av block som vi plockar in och sätter i olika ordning. Till exempel ett sånt här block. När grön flagga klickas på är ett startblock. Det ser vi på att det är rundat upp till. Och I underkant av det här startblocket så är det som en liten plopp som sticker ut, precis som på en legobit. Om vi då tar in ett block till, till exempel det här blå blocket, gå 10 steg, så ser vi att det har en inbuktning till. och när vi för de här blocken mot varandra så kommer Scratch att sätta ihop dem precis som legobitar. Vi kan också ta isär blocken igen om vi känner att vi vill ändra ordningen, för Scratch kommer att läsa koden uppifrån och ner och göra precis det som står på blocken. Det finns också block som ser lite annorlunda ut, till exempel det här loopblocket för alltid. Det har istället utbuktningen inuti sig så att man kan stoppa andra block inuti det. Till exempel det här blocket. På det här sättet så programmerar man i Scratch genom att flytta block, dra in dem, dra ut dem, byta ordning på dem. Och Datorn kommer hela tiden att göra allting uppifrån och ner och det är vi som bestämmer vad som ska hända i vårt program. Men nu är det nog snackat. Nu sätter vi oss vid datorn och börjar programmera. Så häng med till del två.